Okej. Vad säger han? Ja, jag har ju en eftersom jag tillhör buskiskategorin. Så får det. Vad ska man göra när snoppen står? Lägg den på spåret där tåget ska gå. Vad ska man göra när tåget har gått? Se vilka skador som loket har fått. Det är ballarna i Falkenberg. Yes.